Wålemark. Oj, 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 oj. Han gör det så elegant! Traoré är med. Wålemark är med. Letar han med vänster möjligen? Jo då, Wålemark! Och nu är det... Bra Berggren och Wålemark. Wålemark. En spelare emot Wålemark! Som till slut bäddar för nästa läge också för Ekpolo. Berggren fick en tuff smäll där samtidigt som vi har riktigt bra läge för Eken att ta ledningen. Dobro kombinuju Sveđani. Wålemark. Brani Vezic. Oj då, här kommer Wålemark. Wålemark helt fri. Wålemark. Och 5-0. Ett Norrköping som rasar in. Släpper vidare direkt på Wålemark. Wålemark mot Krishak. Wålemark med kontroll på bollen. Fortfarande in i straffområdet. Wålemark kommer till avslut, men det är kraftlöst till slut. Själva skottet. Wålemark in framför mål och i mål. Ja, typiskt sån där. För Elfsborg. Wålemark är det! Att den var nära den. Mycket nära 1-0 för... Här kommer Wålemark. Kärn kliver in framför. Wålemark får ändå med sig bollen. Han har Randus med sig in i straffområdet. Jerebejek vill ha bollen, men Wålemark avslutar själv med vänster. Josef, ny smäll som han åker på samt som bollen går fram till Wålemark. Här kommer Patrik Wålemark för ett nytt ledningsmål för BK Häcken som tar ledningen för tredje gången i den här matchen. Och Patrik Wålemark... Plan var ganska långt in på den dessutom. Heinz i sidled och Wålemark letar skottläge och hittar det. Vilket skott man hörde om Wålemark. Wålemark får ytan och går på skott och det där är inte många decimeter från krysset. Tredje hemmahörnan. Wålemark. Ja, där gör han bra. Wålemark som kan komma till nytt avslut och gör det och testa Brolin. Som står för en ny. Stort ansvar i det defensiva jobbet. Berggren. Och så blir det Häckenboll i alla fall. Och Wålemark i stolpen. Patrik. Wålemark. Wålemark. Tajt. Och lyftningen mot Ekpolo. Wålemark kan skjuta. Och där kommer skottet! Och Rönning. Och den lever fortfarande Adam Andersson. Med Siran. Vidare på Jassin och så kommer lyftningen. Wålemark också. Här är målet öppet och det är 2-0 för Häcken. Och vilken kontring! Wålemark. Söderlund. Här är Ekpolo. Det är ett fint häckenanfall. Och här inne kvitterat ifrån Wålemark. Ett